Om Trollhättan. I Trollhättan bor cirka 55 000 människor. Trollhättans målsättning är att vara 70 000 invånare år 2030. Stad och kommun. I Trollhättan har vi valt att dela upp kommunen i två delar. Dels den geografiska delen som heter Trollhättans kommun och dels företaget och organisationen som förvaltar den geografiska delen, Trollhättans stad. Trollhättans kommun är således där man bor, oavsett om man bor mitt i centrum eller i närliggande samhälle såsom Sjuntorp, Upphärad eller Åsaka. Trollhättans stad sköter förvaltningen och utvecklingen av kommunen. I Trollhättans stad finns cirka 5 000 anställda. Det finns anställda i många olika yrkesgrupper, till exempel lärare, undersköterskor, parkarbetare, kontorister och sotare. Trollhättans stad omsätter cirka 3 miljarder kronor årligen och ungefär 80% av våra medel går till skola och äldreomsorg.